Så, nu har det gått 2 dagar sedan jag opererade mig. Jag ligger hemma här i sängen nu och har väldigt ont. Äter mycket smärtstillande i form av Citadon och morfin. Det som hände då var att jag har en brosskada, så de borrade i benen för att få benet att blöda och sen förhoppningsvis ska det koagulera då och så bildas som en stötdämpning. Just nu känns det här sjukt dåligt. Jag kommer inte få stödja på benet på 6 veckor. Och det är så fruktansvärt lång tid och just, ja. Man får ju försöka se positivt också och tänka att just de här stunderna så inser man hur mycket det faktiskt betyder för en. Hur lyckosam jag är över att ha ett jobb som jag älskar över allt annat. Och jag vet verkligen vad jag vill göra med mina dagar och min tid och det är att syssla med MMA. Och när jag inte får göra det nu så det är verkligen jobbigt alltså. Det är sjukt jobbigt att inte få göra något man älskar så otroligt mycket. Så jag bara hoppas att det här kommer leda till något gott i alla fall och jag kan inte riktigt se vad det än är nu, men de flesta saker brukar leda till något bra och jag hoppas även att det här kommer göra det. Men just nu känns det faktiskt väldigt mörkt. Så jag håller bara tummen nu att jag kommer, ja, smärtan kommer släppa snart och jag kommer börja må bättre. Så vi hörs lite längre fram. Ha det bra.